Och jag hoppas inte att jag stör så här sent på kvällen. Ni ser på TV. Ja, men jag ska fatta mig kort. Det här går snabbt. Är du intresserad av att spara pengar? Att få lite mer i hushållskassan helt enkelt? Ja, men bra! Då stänger vi av TV:n. Eller hur? På tre. Ett, två, tre. Nu är det bara du och jag. Så här. Hämta dina försäkringar. När min börda har lyft från mina axlar.